Julen står för dörren, fängelsejulen. En svår tid för den som måste vara med om den. Tankarna går till jular som varit bättre och vackrare. Dock tror jag att mitt läge som det här lett för överdrivna föreställningar hur dagen bör firas. Längtan förstorar och förvanskar. Man behöver bara öppna en tidning eller gå på en stadsgata för att konstatera att jularrangemangen mer och mer präglas av geschäft och materialism. Säljhets och köphets i ett rasande tempo. Hets också på andra sätt att få följt allt i julen. Som sedan blir ett par dagar dåsande, vegeterande och frossande. Det är vanor som skär genom alla samhällsklasser, vanor som tyvärr är utbredda. Går man i fängelset miste om det inslag i julfirandet som består av vardagsgyckel och frosseri i mat och dryck har man sannoliken inte gjort så stor förlust. Julen kan firas långt värdigare på en sådan plats med dess ram av stillhet och enkelhet. Rättvisligen kan man där unna sig så mycket av det materiella att julen inte heller i det avseendet går spårlöst förbi. Livet där ute i friheten ger vanligen inte heller tillräckligt tid att begrunda varför man egentligen gör sin korta vandring genom tillvaron. I cellen finns kanske allt för rika tillfällen här till, men det finns också tillfällen att läsa en god bok, höra något bildande på radio. Inte heller sådant ger hetsande livet där ute på långt när tillräckligt tid för. I år blir julen till dagsantalet längre än vanligt. Men jag är övertygad om att ni som måste vistas här i jul, liksom tidigare ska göra ert allra bästa för att den ska bli präglad av lugn och värdighet. I den förhoppningen önskar jag alla en god jul.